Tjena vloggen, idag blev det min tur att vlogga för klass KF 22 och jag heter Ebba Andersson. Och idag så skulle vi ha Stranger Things tema. Så då har jag klätt ut mig till Angela, hon är typ såhär mobbaren i den senaste säsongen. Och det här är då min outfit för dagen. Och så då i uppdrag att ha olika färger på läppstift, eller såhär färgglada läppstift varje dag. Så idag fick det bli röda läppar och jag har haft orangea och gröna läppar tidigare. Så då i uppdrag att ha olika färger på läppstift, eller så här färgglada läppstift, varje dag. Så idag fick det bli röda läppar och jag har haft orangea och gröna läppar tidigare. Nu är vi på väg till skolan, här har vi Billy och Dustin, va? Ja. Ja, riktigt bra. Så nu är vi på väg till skolan, vi hoppas vi inte kommer sent för att Edvin kommer lite sent. Så vi fick ju gå till fysiken, här är klassen. Och vi ska ha fysiken klar och vi ska äta lunch. Är ni taggade på lunch? Lunch? Ja, nu har inte jag klart. Lunch? Vad tycker vi om lunchen, hörni? Jättegod! Den var ganska god faktiskt. Tjena igen, nu har vi haft kemi. Och vi har då labbat på kemin också. Vi skulle mäta, vad var det, densitet och massa och volym av destillerat vatten. Jättespännande. Och nu så gör jag klart fysiken, för jag hann inte klart på lektionen, för det var lite krångligt. Så, ja. Klassen har gått och badat med kläder vid omgångsbryggan. Och här så står Elliot och Wilhelm. Och Saga och Valdemar. Och vi bara chillar galet i källaren. Liksom. Idag så la ju studentkommittén ut biljetter för insparksfesten. Och då hela klassen bara, köp, vi måste köpa. Så då köpte man ju en biljett till insparksfesten. Och... ja, den ska ju börja klockan 9 och bussen, om man ska åka buss så går ju den till klockan så här 7. Så måste man vara där 2 timmar tidigare och bara liksom vara i Stallholmen. Och det är ju inte jättetaggat på. Så vi får se hur man ska lösa det, det är lite problematik där. Det är typ en 30 minuters lång rast. Och jag ska då när jag är klar med det här möta upp My. För vi ska gå och köpa lite snacks och grejer. För vi ska bara gå till Mariefred idag, för det är så här ett uppdrag. Så vi ska köpa lite snacks så vi orkar med att gå. Och sen efter det så har vi språk. Och då har vi haft en spanska läxa, eller hur? Ja. Ja. Man skulle typ göra några frågeord i någon bok typ. Och det blev man ju klar med igår. Så det var ju bra. Nu så kunde My inte gå tydligen idag. Så nu ska Max kanske gå med mig. Vloggar. Till Mariefred. Jag vloggar idag. Så han ska bara kolla med sina föräldrar om det går bra. Då ska vi gå efter skolan. Men först ska vi köpa lite snacks på matarket så vi har liksom gearat upp inför. Där försöker klassen att få 15 personer att bada med kläder. Det är lite problematiskt för det är inte så många som vill. Det är typ 14 personer, de behöver liksom en person till. Men jag ska gå. Är ni 15? Nu är de 15. Det är ju bra, eller hur Anna? Jag vloggar. Ja, du vloggar till. Vi pratar med våra klädbadare här. Hur kändes det, hörni? Kallt. Det är bra. Någon kallt. Det var trevligt. Glada miner. Vad tyckte du om att filma, Theo? Jag tyckte det var fantastiskt faktiskt. Det var fantastiskt faktiskt. En vacker syn. Ska vi ha spanska, eller hur Max? Så just nu är det inte så många i klassrummet. Men vi väntar på Amin som är vår spanska lärare. Det är så fett cool ut i keps. Ja, Max tycker han ser cool ut i keps. Själv har man ju sån här snygg tofs. Här är Jakob. Han är blöt. Han är också taggad på spanska. Han är fett. Han har badat. Hur kändes det att bada? Filmar du på Snapchat? Vi har slutat på vår spanska lektion. Och jag lärde mig faktiskt ganska många nya ord. Och vi fick en läxa. Vi ska lära oss typ såhär 40 ord. Såhär AR-verb. Såhär verb som slutar med AR. Tills nästa vecka. Så det är så lite lagom kul. Men... nu tappar jag mitt pen. Vi har då handlat vårt snacks för att överleva. Det blev en monster till Max, Power King till mig, singoalla kakor till Max, lite Snickers och några så här sura spökgodis här till mig. Nej, inte skallar. Skallar är det ju, det var inte spöken, det var ju lite pinsamt faktiskt. Men det var lite så bra. Vi ska bara, nu ska vi gå, nu börjar liksom hela äventyret så att säga. Är vi taggade? Vi är nu på den här jättelånga raksträckan här vid The Big Rock-sträcka. Mot liksom McDonken, men vi ska ju svänga av sen mot Malmby för att gå mot Mariefred liksom. Så det här blir ganska spännande, vi har gått hur långt vi har gått, 5 km till ungefär. Och vi ska gå typ 2,5 mil, så det är typ 2 mil kvar då. Och jag tycker alltså än så länge känns det helt okej, men det lär ju bli värre. Det känns som benen rör sig. Det känns att de rör på sig. De är inte vana att fika. Mums, vi åt lite kaka och sådär. Och nu är vi snart i Grundbro. Det har dock börjat regna.
Så vi hoppas att vi liksom kommer igenom regnet så vi slipper att det regnar. För det är inte jättenice att gå i regn liksom, när man ska ha spöregnat på så jävla mycket. Eller hur, Max? Det har regnat. Det har regnat, men nu verkar det skina upp. Och vi ser, vi ser utgången ur skogen. Vi har liksom gått här vid grundbrodet, skogen och det. Nu ser vi liksom utgången när man kommer mot åker. Men vi ska ju då svänga mot Mariefred. Och jag har aldrig gått den här vägen eller så. Vi har inte åkt till Mariefred på jättelänge. Så jag vet inte riktigt vart det ska gå. Så vi får kolla på en så här Google Maps typ. Om de inte skyltar väldigt bra. Vet du, Marielund? Yes! Yes! Vi såg hus, vi trodde det var Mariefred. Men så var det ju Marielund. Men vi är ändå ganska nära nu. Och det har varit ganska mysigt ändå. Ja, kul. Alltså jag hade kunnat gjort det igen, alltså absolut. Bra ja. Sällskap. Benen i Rom faktiskt. Ja, benen, det känns i benen. Men det är bra sällskap, det är nyaste, jag har aldrig gått här, typ aldrig åkt här. Så det är så här ändå lite äventyrkänsla. Tummen upp, var till Max, Max var där vi? Mariefred! Vi är i Mariefred, kolla! Hej, här är jättemysigt, här är slottet här borta, vi ska till slottet bara. Och checka in det, varför typ lite så här. Turist. Varför inte lite mysigt liksom. Vi är turister, cool, så vi bil. Brukar inte vara i Mariefred liksom. Alltså vi är ändå ganska bra, alltså ska inte, alltså. Kolla Max, Max! Till vår destination, vi är på Gripsholms slott. Och med det vill jag säga tack för att jag fick vlogga för er. Denna onsdag. Fan vad precis. Alltså jag känner man uppskattar typ livet mycket mer eftersom man har gjort det så här. Alltså jag känner mig typ, jag vet inte, det känns typ jättekult. Tack för oss, eller tack för mig. Hej då. Vi syns med någon annan nästa dag.